Förlust i dagens träningsmatch mot Landskrona Boys. Hur summerar du den här insatsen från vår sida? Ja, den är vi inte nöjda med alls, om vi ska vara ärliga. Samtidigt som det är mycket nytt och det är mycket som ska sitta. Så nej, vi är inte nöjda med dagens insats såklart. Men än så länge har vi tid på oss att slipa på detaljerna och bli bättre. Så det är det enda positiva vi kan ta med oss, att vi har mer tid att jobba på det. Vi är lite drygt en månad in på årets försäsong hittills. Vilka delar känner du överlag att ni behöver jobba med i veckorna för att komma starka till den första tävlingsmatchen för året, som är nästa helg mot Umeå FC? Det blir ju mycket tänkande, mycket vad ska man vara, när och hur liksom ska vi lösa alla situationer. Och jag tror att det viktigaste är att vi släpper axlarna lite, släpper ner dem och känner att, liksom, att vi inte tänker för mycket. Utan där bollen är, då hjälper vi lagkamraterna, sen kommer vi därifrån och liksom låt bollen göra jobbet. Och liksom känna att vi inte behöver göra det svårare än vad det är. Annars så har ju Henke och de är tydliga och de liksom, vi vet ju vad vi vill göra, men det tar ju också tid att sätta ett sånt spelsätt, och det måste vi ha tålamod och bara fortsätta gnugga. Det som du säger, det är ett nytt sätt att tänka, det är ett nytt spelsystem och det är vårt första tävlingsmatch nästa helg. Tycker du att man märker i träning att det börjar närma sig de här första tävlingsmatcherna, att det blir hårdare kamp om platserna? Jo, det tycker jag. Med all rätt så ska det vara så. Liksom nu är smekmånaden över. Så nu börjar tävlingsmatchen och då ska vi gå ut och vinna. Så jo, det är klart det märks. Så det är bara bra. Det ska bli kul att dra igång med tävlingsmatchen.